Tjena allihopa, så där tillbaka med en ny video, och idag är det första läget av semifinalen mot Gevanders i the BPL draft. Så det här är laget vi fortsätter med, exakt samma Agbonlahr och Diego Costa. Så kör vi första läget mot Gevanders. Avgångslag, 83 anfall, 82 mittfält, mittfint och 77 försvar. Jag har aldrig mött han innan, så jag har ingen aning om hur bra han är. Kör med de här Xbox då. Kom igen. Också 4-1-2-2. Det blir haft BPL. Det var han som valde Sturridge, ja. Kom igen, första läget, semifinal. Kom igen, Agbonlahr. What? Helvete vad nära det var där. Jävlar. Så kommer min Sturridge i mål. Daniel Sturridge. Wow, att jag inte fick honom. 1-0 till han. 1-0, ett bortamål. Bara kom igen. Så jag Theo. Kör Theo. 1-1. Då har vi Özil. Så kommer det samma sak igen. Nej, det går inte. Bra check. Så ja, kom igen, kontering. Lägger den på Özil nu, Agbonlahr. Så ja, kör Agbonlahr. Sätt den. Hur kunde den gå? Wow, Agbonlahr. Så ja. Özil igen. Så ja, kom igen. Aj, zooma, ta bort honom. Så ja, kom igen nu, Agbonlahr. Nu sätter du den. Yttersida. Där har vi den, Agbonlahr, Gabriel Agbonlahr. 1-1. Så ja. Bra. Och så walkout. Hörna. Kom igen nu, ingen Özil miss nu som det har hänt innan. Bra, så är det walkout som tar den. Bra, Diego Costa. Oh, Howard. Kom igen. En till, ah, varför tar jag Diego Costa där ute? Bra, Agbonlahr då. 1-1 i paus. Borde gjort några fler, men vi har ändå 1-1. Özil, lägg den. Özil, mål. Att han inte är först på den. Nu Agbonlahr. Ja, bra. Ja, vi fan tar skott med Özil. Och där Agbonlahr. Özil. Aj, hur kunde det vara offside? Så där ja. Kom igen, Elia. Nej. Kom igen, så ja. Inget jävla mål. Bara vi inte släpper in ett till. Ett till nu bara. Inte ett till. Bra bort. Så ja. Ta den. Helvete. Kör. Ta den. Nu in mot Agbon. Nej, hörna får vi. Kör vi ingen kort. Eller jo, det gör vi. Det blir bättre. Och så är det company som tar. Nu är Özil. Kika bort. Ja, men vad. Nu Agbonlahr, domaren. What? What? 2-1. Har en match på mig till i alla fall. Men det var i alla fall första läget av semifinalen. Jag förlorade med 1-2. Han har 2 bortamål med, så att jag måste göra minst 2 mål i nästa match. Lägg 2 som jag var på hans kanal imorgon. Så gå in och kolla det. Men det har varit allt för den här matchen. Jag kan ju fortfarande vända där, det är nog inga problem. Men jag tackar för att ni kollade på videon. Gilla om ni gillade det, kommentera om ni tyckte och prenumerera om ni inte redan gör det så. Ha det! Nu Agbonlahr! Och han har gjort det igen! FIFA 12! Han är tillbaka, Agbonlahr!